detektiv och jag letar efter dig. Jag har letat i dagar och dunkla nätter med. Jag har letat under dukar och bakom varje dörr. Jag börjar känna mig som en deckaramatör. För det enda jag fann var en dyrbar diamant och en dykande topping som trillade i diskant. Och jag hittade ditt och jag hittade datt, men säg ett ek om jag då aldrig någonsin fatt. Vad är ett det? Finns det någon som kan berätta hur jag ska hitta ett det? Vad är ett det? Det är svårt att hitta när man inte vet vad det är. Och jag hittade kryon och druvor på dessert och en dreglande drake som gav mig viss besvär och det dansande dalpar som dansar här bredvid. Men jag har kunde aldrig någonsin hitta det. Vad är ett det? Finns det någon som kan berätta hur jag ska hitta ett det? Vad är ett det? Det är svårt att hitta när man inte vet vad det är. Det var dåligt vetat, nu skäms jag tusen fall. Den där bokstaven det, ja, den finns ju överallt. Finns i början på duk och i slutet på bordet. Den finns ju i en massa andra ord. Finns i början på dalmas och på hans dyra dräkt. Finns i det detektiv, finns i dalardialekt. Finns i Dagmar och Doris i en diligens och drass. Är det första som hörs i det hela hadass. Finns i drottning och droska och drömmen och duell. Finns i dask och demon och i dig och dansk appell. Finns i dag och damasker, i dag och dam och dig. Och på bokstaven det går det bra att tralla med. Du är di, da, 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 da